Ska vi gå och hämta nummerlapparna här? 45 minuter innan start. Det är en halvtimme innan start, säger Hugo. Oj, spänningen stiger. Så har vi en Hugo 327. Hugo. Och så Marcus 316. Hur är det att vara troll då? Lite för mycket sol bara. Det är för mycket sol, okej. Alltså, de är så konstiga människorna. De springer runt på en bana här. Och sen så får de såna här fina smycken. Lycka till nu, killar. Vad är som sker? Fyra, tre, två, ett. Hugo. Hej Marcus! Jag har lite att jobba på. Hur går man kapten? Första stationen. Min strategi var att ta det lite lugnt i början. Jag bara pratar med mig själv på kameran. Jag bara pratar om mitt öppningstempo som var alldeles för högt. Så att skillnaden var att ta det lugnt. Skit med. Och hänga på banan. Men det slutade med att de är framför mig och jag är helt slut. Helt omöjligt att springa och prata. Jag är ur min komfortzon, kan man säga. Bra Hugo. Okej. Ja. Men det är en snäll bror du har som är mån om att du vill komma ut och springa. Ja, perfekt. Det ligger nog topp 5 nu, tror jag. Ja. Bra sprunget. Hej, klack! Tuff start. Och Leo ligger framför. Det måste vi ändra på. Jag är glad ändå att det är 18 och 10. Det är lite mer att jobba på. Där framme skymtar jag Leo. Vitt underställ och tröja. Andra stationen. Grejerna med mig. Spara 10-20 sekunder på det. Ja, det är lite lurigt. Många svänger 10 kilometer. De har bara 4 kilometer kvar. Så man kan bara dra på lite. Lätt att hänga med dem. What the fuck? I uppförsbacken kommer jag ikapp till den här. Det är ganska varmt ändå, eller? Förra varvet fick jag fan slita som en hund, alltså. Men nu är det lugnt, eller hur? Nu har vi hittat tempot.
bara 9 kilometer kvar sen. Strutsabacken kommer snart. Äntligen kommer den, Strutsabacken. Jag blev halvtjut den här igår. Jag vet hur man ska ta den. Det går snabbast upp för det här så är det Bergatollet. För du vinner ett fint pris då också. Du har ju cyklat upp här. Ja. Svårt ska du vara att springa. Härligt jobbat. Är det imorgon nu eller? Grymt. Härligt. Bra jobbat. Ja, denna vin är ju världsklass. Tack. Ja, det här är bra. Så kul att springa. Jag kan verkligen rekommendera. Nu när vi kommer in på andra loppet också. När vi kommer in på andra loppet så känner jag mig lite mer uppvärmd. Så lättare att springa nu. Det var ett litet tag att komma igång. Håll ögon och öron öppna. Det är mycket varg här tydligen. Just nu känns det som att jag hellre blir jagad av vargen här. Leo och Hugo. Men det är fantastiskt kul. Riktigt bra trail. Torrt och fint. Perfekta förhållanden. Typisk gåbacke. Hur går det? Det kan inte vara så mycket mer än 4 kilometer kvar kanske. Mest nedför skulle jag säga. Lite grus här. Det känns bra. Varierad terräng. Mestadels fin stig. Lite grus. Och något ovanligt också kanske. Det är lite mycket mer än 3 kilometer kvar. Nu vill jag bara släppa på allt. Jag springer lite själv här. Ja, fantastiskt. Vad njuter. En till gubbe till att slå. Det verkar vara Strutsabacken en gång till. Det var inte alls beredd på. Får se om det är sant eller inte. Det är en gång till. Om det inte blir att berätta för mina barn. Bra jobbat. Nästan värt att ta backen en gång till bara för den här vin. En riktigt bra dag på Husqvarnaberget på morgonen såhär. Målgång snart. Hej älsklingen! Tack, tack! Vilken fin bana! Ja, tack! Underbart! Bra jobbat! Snyggt! Leo! Give me 5. Bra kämpat. Oh. Hej, heja! Och du är bäst! Hur ryckte du? Det var stark spel. Det var stark spel. Jag vill ju bli